Philadelphia är en tjej som bekämpar brott och har hemliga superkrafter. Hennes kraft är att hon kan teleportera sig. Hon håller sin kraft hemlig för att ingen ska avslöja henne, speciellt inte hennes föräldrar. En dag när Philadelphia går på toa så förföljer hennes kompis Chili efter henne. Och sen när hon använder sin superkraft. Då berättar Chili att hon också har superkrafter. Hon kan göra eldbollar och nu bekämpar de brott tillsammans.